Okej. Okej. Yeah. Yeah. Vi ska spela Dragon Ball C Raging Blast. Det är inte Dragon Ball C. Ja. Det är klam då. Okej. Gör så. Jag börjar någon socker faktiskt. Okej. Kinesisk. Kinesisk. Chinese. Nej, det är japansk väg. Oh, this good, yeah, that is each like controls like you have a kick at an ass. No. Alright. Seriös? Socker då? Han är extrem sockare. Vill inte önska sig. Eller nej, jag vet inte. Det är ganska. Det är normalt. Super Saiyaman. Lyssna. Vad i helvete? Det är så... Wow! Det är... Det ska styra. Det går bättre i deras fall. Okej. Nu får man ass-kicked. Det är så dejligt. Jag tog Super Saiyan. Jag är så mamma. Ah, fick tyst då. Jag tror det var spännande. Det är August Jeremy kvinna. Okej. Jag tycker det är så. スーパーサイヤ人の壁を越えたスーパーサイヤ人だ Okej. Ah, Vicky. What? Die! Jag slid jag ena filmen. Mamma! Come on! Over here! Hallå, vad var det? Vad tjock det tror jag. Jag brukar säga det. Vad var det? その後ろだファイナルカー Äntligen! Haha! Yeah! Argery, jag är just det. 本気か Kamerada! Jag som det. Saving Äntligen göra. Det kickar till ass! Därför är det artigt. Jag vet det. Jag ska sitta och skiden värst. Det är inte jobbigt.
Start. Click the button and what the cute shit. Okay. Spant den där. Bösse, du har den där. I'm mad for it. Du har den där, du bösse. If you have some annan manne. Det blir också när det är bössa. Okej. Hvis du bara ska fuse in i det alltså. Tänka samman. おじいさんと関わることが合体してエジプトってところかな。お前はこの僕が倒す。 Okej, jag ska nog förklara det till dig. Jag sliter ena för. Boxa här. Diskant, jag köper. Flickor och köper sådana här. Det är special. Jag köper den klar. Det här är börjar se. Ja, jag får inte använda det. Och det är på dörr. Ja. Och det är hästnäck. Så det är helvete kan stå här. För exempel på dörr. På dörr och så går vi vidare. Ska flappor. Jag vill det. Bombar mig. Jag står inte ner med kameran. Just det, här brukar kameran här. Just det, du vill låta. Ja. Just det efter. Du ger ett special av det där. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, det är här med. Den måste ju vara bättre nu. Okej. Yeah! Det kan sant som helst till mackor den träffade.